Då ska vi titta lite på procentuell förändring. Och det är ju samma grej vi egentligen har räknat på sedan tidigare. Men vi ska också börja plocka in förändringsfaktorn i det här. Och vi tar exempel här som vanligt. Och vi tittar på hur vi kan lösa de här exemplen, eller de här uppgifterna på 2 olika sätt. Ove som har 80 kronor i timlön får vid en löneförhandling 10% i löneökning. Vilken är hans nya lön? Eller nya timlön kan man säga. En bra löneökning är också. Ja, men om vi räknar ut då 10% av 80 kronor, det har vi gjort förut. Att vi tog ju bara 80 gånger 0,1. 0,1 är 10%. Och det är lika med 8. Så ökningen är ju 8 kronor. Och för att få ut nya lönen då, så kan vi då ta 80 kronor plus 8 lika med 88. Okej, Oves nya timlön är 88 kronor. Det kanske inte var så klurigt att säga, men om vi ska titta på det och försöka då få in det här med förändringsfaktor, så ser vi att då utgår vi egentligen från procent av, men från början 80 kronor han hade från början här, det är ju 100%. Det är ju allt han har från början. Vi utgår ju alltid från det man har. Det är ju 100%. Sen ökar den ju med 10%. 8 kronor är ju 10%. Därför skriver det 108 där. Så egentligen den nya lönen är ju 110% av den gamla lönen. Den är ju alltså egentligen då 10% över den gamla lönen. Den är 110% av den gamla. 110%, gör jag det till decimalform, så är 1,1 eller 1,10 om man vill ha med den där nollan på slutet. Den är ju inte nödvändig. Men gör jag så här, då tänker jag utgå från 100%, det som jag har från början. Det står i uppgiften att vi ska öka med 10%. Om du säger att det är plus 10%, då får jag 110%. Gör jag om det till decimalform, så är det förändringsfaktorn. Så det är förändringsfaktorn. Och har jag en förändringsfaktor, så kan jag nu utföra beräkningen så här istället. Att jag tar ursprungslönen 80, multiplicerar med förändringsfaktorn. Och nu får jag ju direkt. Oj, nu skrev jag fel. Vi gör om. Vi tar förändringsfaktorn gånger den gamla lönen. Förut skrev jag den gamla lönen gånger förändringsfaktorn. Spelar ingen roll i ordningen. Det är lite knas här. Och 1,10 gånger 80 blir 88. Jag ska snygga till den här. Där det står 80 där. Så tar man förändringsfaktorn gånger ursprungsvärde eller ursprungsvärde gånger förändringsfaktorn, då får man ju det nya värdet direkt. Det här är ju en jättefördel om man sen då vill räkna vidare eller vill ha flera förändringar efter varandra. Då behöver man bara göra förändringsfaktorerna och multiplicera med varandra. Ska han nästa år få en ökning med 5%, så kan vi ju ha förändringsfaktorn där att okej, men 100% plus 5% lika med 105% av den delen då, av hur mycket han hade från början då, så blir 1,05 i decimalform. Om jag då frågan är, men hur mycket har han i lön efter 2 år, och jag kanske egentligen bara vet att från början hade han 80 i det första året, sen ökar han med 10% och sen ökar han med 5%. Då kan jag göra direkt en uträkning på det. Han hade 80 från början. Vi tar gånger första ökningen som var 10%. Förändringsfaktorn där var 1,10. Gånger 1,05 som var andra årets ökning. Och då skulle vi direkt få att han får 92
92,4 eller 92,40 om man vill skriva det så. Kronor per timme. Och anledningen till det är att det här har ju egentligen värdet 88. Det vet vi sedan tidigare. 88 gånger 1,05 blir ju 92,4. Men jag behöver alltså inte räkna ut 88 om frågan är hur mycket lön har han efter 2 år. Om man första året ökar 10% och andra året 5%. Då räcker det med att jag gör en enda stor uträkning. Bara jag har gör om mina förändringsfaktorer så räcker det att jag gör den där uträkningen så får jag värdet direkt efter 2 år. Jag ska ta en minskning också att titta på. Maja ska köpa en ny tröja. Den kostade 350. Men hon får reas ut med 12% rabatt. Hur mycket får Maja betala för tröjan? Och vi tittar på samma sätt där. Vi tittar hur mycket hon får i rabatt. 350 gånger 0,12. Precis som vi räknade tidigare. Det blir 42 kronor. Och 350 minus 42 är lika med 308 kronor. Okej, hon får betala 308 kronor för den här tröjan. Men vi kan använda förändringsfaktorer när vi minskar saker. För här var ju 350, det var ju 100%. Det var från början. 42 kronor, det motsvarar ju 12%. Så om jag tar bort, det säger det står minus 42, minus 12%. 100% minus 12% är 88%. I decimalform 0,88. Det vill säga förändringsfaktorn. Så 0,88 är förändringsfaktorn. Och tar jag då 350 gånger 0,88 då skulle jag direkt få 308. Så tröjan kommer kosta 308 kronor. Och jobbar med förändringsfaktor kan jag också med så här priser ändras upp och ner i flera år. Så går det ibland att ta en förändringsfaktor större än 1, det vill säga en ökning. Och som i alla fall förändringsfaktorer under 1, en minskning. Alltså ha med dem i samma uträkning. Så det går jättestor uträkning och då har man jättemycket nytta av när man ska ha stora, långa uträkningar av förändringsfaktorn. Här kanske när det bara är en sån här att räkna ut 308 kronor på de här 2 olika sätten spelar det ingen roll vilken man använder. Men så fort det börjar bli längre uträkningar så kommer man spara mycket tid på förändringsfaktorn. Och vi kommer se fler framöver om det också. Så det man kan ju säga är att slutvärdet jag får det är ju lika med förändringsfaktor gånger startvärde. Och en förändringsfaktor som är större än 1, då är det en ökning. Till exempel om vi har 1,29 så vet vi att det är i procentformen där 129%. Okej, men då vet jag att det är en ökning med 29%. För det är 29% över 100. En förändringsfaktor under 1, eller alltså 0, vad ska vi hitta på, 67. Okej, men det där är 67%. Då vet jag att det ligger ju under 100%. Då vet jag att det här är en minskning. Med 33%. För det är ju från 67 är ju 33% kvar till 100. Eller 100 minus 33, 67. Så ser man förändringsfaktorer.